Vi har ett påstående här att sinus för en vinkel v inte kan anta värden större än 1. Och då är det så här att sinus v är ju detsamma som y-koordinaten i enhetscirkeln. Så. Så det är alltså en punkt på den här cirkeln här. Så där y-koordinaten för den punkten, det är detsamma som sinus för vinkeln. Och då är det så här att enhetscirkeln, den är konstruerad så att det är en cirkel med radien 1. Och det gör ju att det största värdet jag kan ha i y-led, det är plus 1. Och det minsta värdet som jag kan ha i y-led, det är minus 1. Sådär. Så sinus för en vinkel motsvaras av y-koordinaten hos en punkt, eller för en punkt kanske vi ska skriva, det låter bättre. För en punkt som ligger på enhetscirkeln. Sådär. Radien på enhetscirkeln är 1, vilket gör att y-koordinaten kan variera i intervallet minus 1 till 1. Sådär. Därför är värden på sin v som är större än 1 orimliga eller omöjliga. Påståendet är alltså korrekt. Så.